Ja, men då var vi tillbaks igen. Vi är i Holmsjön idag igen. Fick mer smak efter förra gången, förra helgen. Så jag tänker att jag ska försöka ge dem en match idag också. Varmt och fint väder idag. Lite soldis, men skulle komma upp mer, komma fram mer sol under dagen. Det har vakat en hel del här när jag kom, så att det känns ju förhoppningsfullt i alla fall. Så att jag tänker att vi kör väl igång på en gång, så det är bara att haka på. Ska vi se då. Jag tänker att vi kör väl på lite superpuppan som funkar bra sist. Vi börjar med det va. Jag var tvungen att införhandla med lite nya flugor till det här passet. Det var någon ny variant av superpuppa och lite andra färger. Kommer lite regn nu också. Men det vakar på en del här utanför. Så jag tänker vi ska väl ge dem en match idag och... Ja men så då. Då ska den här lilla flugan poppa ut i vattnet och simma lite. Blöta ner sig. Så, då har vi lagt in en liten snus. Kör vi. Jajamensan, där har vi den första. Där har vi den första. Vad är det här för kul då? En liten regnbåge. Första regnbågen för i år. Den här. Men den var liten. Första regnbågen för dagen. Jäklar vad roligt. Kul att de vakar och att de högg på superpuppan. Men här får hoppa tillbaks. Jäklar vad skoj att det var regnbågen som ville hugga på superpuppen. Den var lite liten men kul att få känna denna en liten fight med en sån också. Jajamensan, där har vi en till. Ja. Men de är små. De är riktigt små.
Ah, en liten öring. En liten öring. Hoppa på superpuppan. Riktigt kul. De verkar vara på hugget idag. Men den här lilla brorsan ska få gå vidare och växa till sig lite. Jäklar vad roligt att en liten öring vill hoppa på superpuppan också. Tänker vi fortsätter väl då? Och se om det finns några stora brorsor eller stora systrar här också. Och där var den större som bakade. Testa då. Byter du någon annan fluga nu? Då ska den här superpuppan få orka lite. Men jäklar vad roligt att de är huggvilliga. Ska vi testa nu då? Vi testar någon av de nya som jag köpte. Tänker med den här lite svartgula. Den här tror jag på. Och nu vakar det precis utanför här också. Jäklar. Ja, vi testar med den här. Men då testar vi den svartgula. Superpuppan.
Nej, men nu ska vi väl ta oss en liten kopp kaffe och en smörgås. Vilken dag, va? Tillbaka för fullt. Solen kommer fram. Helt underbart. Tänk att vi ska testa med borrfluga efter kaffe och macka. Se om någon vill hugga lite på det också. Har ni inte redan kikat på det förra avsnittet, så gå gärna in och titta på det också. Då ska vi se. Jag tänker mig att testa en torrfluga. Den här fick jag, det är väl någon form av någon Europatorva. Den fick jag en hel del på förra året, så jag tänker vi testar den och ser om de är sugna på den i år igen. Men då så, har fått ge lite kaffe och en macka och njuter lite i solen. Testar vi med en torrfluga då. Nej, men de vill inte ta riktigt på torrfluga. Ja, men vi testar väl några kast med den här igen då, superpuppan, innan vi tar lite lunch. Nej, men nu tänker jag att vi tar oss en liten lunchpaus. Låter fiskarna få hungra till sig lite. Ska vi ge dem en match igen efter lunch. Gå gärna in och kommentera om ni har någon favoritställen. Sjöar, tjärnar, runt om i Gävleborg. Några tips som man kan åka till och kika
och testa lite. Ja, men då så. Då har vi fått i oss lite lunch och en kopp kaffe. Tänker att vi fortsätter med superpuppan. Får vi se. Det har bakat på lite nu under lunchen, så vi hoppas att de är på gång här nu. Jajamensan, där har vi den. Där tog han igen på superpuppan. Helt galet. En liten höring. Ge mig en till liten höring. Hoppa på också på superpuppan. Jag får komma hoppa tillbaka den här också. Växa till sig lite. Tack för en bra match. Så, du får åka tillbaks det. Ja, den högg på samma färg igen på superpuppan, orange-gul. Jäklar vad roligt. Ja, men då har vi testat och bytt plats här. Här är där jag var förra helgen. Kom in lite mål nu, solen försvann. Det vakar fortfarande, men vi får se. Jag tänker att vi kör väl superpuppan igen här. Ja, tillbaka lite småöringar. Jajamensan, där har vi den. Där har vi den. Här är en liten öring. Jajamän.
Tredje öringen för dagen. Den här hög också på superpuppan. Gul orange. Men den här får hoppa i och växa till sig också lite mer. Men tack för en rolig liten match. Jäklar vad kul att det var en till öring som ville hoppa på där. Tre öringar och en regnbåge. Alla på superpuppan. Den orange-gula. Helt otroligt. Jajamensan, där har vi en till. Där har vi en till liten, öring. Jajamän, det är en liten öring. Och växa till det lite till det. Ja, vad ska man säga? Fyra öringar och en regnbåge. Holmsjön levererar igen. Och allihopa på superpuppan orange-gula. Kommer ge det ett par kast till och sen tänker jag packa ihop och vara jäkligt nöjd över den här dagen. Det blir nog sista kastet här nu. Tar vi och packar ihop sen. Ja, men då var vi klara för den här svängen uppe i Holmsjön. Andra helgen i rad. Och det har ju varit en magisk dag. Både väder, fiskmässigt. Fyra stycken öringar och en regnbåge. Helt otroligt. Gå gärna in och prenumerera. Kommentera gärna också. Och gilla. Så kommer det komma upp fler videos här nu under sommaren. Ta hand om er nu och ha det bäst. Hej då!